Okej, okay, jag skulle på rättegång. Det var det tidigaste jag stigit upp i hela mitt liv. Klockan 12:15 träffar jag min advokat. Vi har känt varann ända sen vi var Malmöbarn. Gått från Disney sen till whisky, typ som Alice var. Den potentaste motherfucken detta landet har. Såklart hade de bokat pytteliten sal. Folk hade kampat runt i staden hela dagen, yeah. Tills den rullar upp fucking smutskaravanen. Stinker sutt från tingstrappan in i rättssalen. Det var ODZ och sista bossen Robin, ja. Anna Linus och så Young Shakespeare såklart. Fat Max och Sanna Remy, AKC, Mohammed och jag. Young Earth satt i bilen, gav den full gas. Som hade flyttat rättegången kvällen innan knas. Men nu startar rättegången, brukar allvar. De bara bla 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 straffskala. Jag tänkte bla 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 hackkaka. Allt jag kräver är en liten ursäkt. Allt jag kräver är en liten ursäkt. Du har skämtat om att Annika ska dö i cancer, ja. Annika bara, ja. Det är sant, det är det. Och jag har en dotter som är 22 år och har dött i cancer. Och hennes sista ord var trött och skamset. Hon sa, mamma, jag orkar ta med mig Frejas ord. Om du någonsin hamnar i dötten önskar jag duvan. Mamma, jag vet inte om jag säger det tillräckligt ofta, men jag hatar Frej från djupet av mitt hjärta. Så där håller hon på att böga i flera timmar och snacka barn och känslor och bil och villa. Hon var som man säger, hon var skittråkig. Hon var som man säger, tom i hela spritskåpet. Någon grät så hon ut som en mongolid. Det är sjukt att se en åsna fälla krokodiltårar. När vi kommer ut från rättegången tänder en spiff. Massa snutar mitt ibland oss och de känner vår shit. Vi får väl gå en bit bort och sen bränna en till. Vi får väl gå en bit bort och sen bränna en till.